Va? Nej. På vilket sätt tycker du att jag är kompatibel med kristallterapi? Jag tycker du är alternativ medicin, skrivet i ansiktet. Superateistisk inställning. Ja, men ateistisk handlar, jag tror att det handlar om att du tror på energier och sånt där mer. Det är det, kan man inte göra det om man är ateist? Nej, det kan man nog fan inte göra riktigt. Jo, men jag tror att om du skulle ha någon sjukdom, skulle man säga så här, du borde ta tag i det där. Då skulle du sitta och skaka med några MSR-paket eller någonting och hävda att du har tagit tag i det. The Bumpy Ride av Vela Skaris. Ja, verkligen. Hoppa vidare. Hjärtligt välkommen tillbaka till oss och produktionsbolaget Munk, där vi i en konferenslokal i detta nu har dukat upp. Oj, oj, oj. Med majs, med chilinötter och med flaskor som står och klingar. Oj, vad det där låter i bandspelaren. Ja, men det kan det vara värt. Ja, vi tänker att det är lite pubstämning. Ja, alltså, lite har du hört den förut. Ja, har du hört den förut med inredning från så här restlager när de har rivit olika bankkontor i Norrland. Det är Erik Ekstrand som är tillbaks. Ja, vad roligt. Eftersökt faktiskt. Ja, av vem då? I vår Facebookgrupp, Vela Skaris heter den. Ja, just det. Ja. Det verkar skoj. Där kan man gå med om man vill diskutera. Det har varit en jävla grej där om politik på sistone. Det har varit skitkul. Ja, det har varit lite en rolig tråd om fall om podden är röd eller blå. Ja. Det har varit lite så här USA-stämning på, alltså så här kommunistjägare har florerat i forumet. Just det, att det är nästan liksom kommunism kontra kommunism homeland. Kontra, ja, exakt. Kommunism kontra folk som är värda att leva överhuvudtaget. Exakt. Har väl tråden varit lite grann. En ovanlig polemik. Ja, jag vet inte, det är så jävla svåra ord. Polariserad debatt. Verkligen polariserad. Ja. Och huruvida jag skulle vara kommunist eller inte. Just det. Eftersom jag har namnet på Facebook som en skiva av Dr. Cosmos som just är tydlig det. Kommunistunderhållning. Intressant diskussion, fortsätt gärna den. Jag kan bara klargöra då, så att vi kan döda den ormen så att säga. Jag tycker inte att vi ska göra det. Nej, det nej, men då kan jag lämna en tvestjärt. En tvestjärt här i debatten så att säga. Lite som att göra en pudel och lägga en tvestjärt. Men så här brukar jag säga. Plånboken till vänster och hjärtat till höger. Eller tvärtom. Det har ju varit under lång tid så att vi har hävdat att ja, vi har fått sponsöl, vi har fått ölgåva ska vi kanske kalla det. Och det här kommer vi testa och bla bla bla. Och vi aldrig har du och jag riktigt sen det här dök upp det här paketet sitta på podden tillsammans. Nej. Nu är det bara du och jag idag. Då precis, passar vi på att maxa detta ölintag. Ingen nykterist som kommer liksom sitta och fräsa åt oss under tiden. Och du har tagit med nötter och majs, och jag tänker, du hade en idé om att nollställa munnen. Jag har tagit med nötter och majs och blaskig amerikansk öl. Jag är rädd för skruvkorksöl sen jag faktiskt drack knuttepiss ur sån här flaskor med skruvkort. Och det är ingen omskrivning av någonting, utan det, eller? Nej, vi hängde med ett MC-gäng. Det var knuttepiss. Och de hade pissat i så här Budweiser med skruvkork och ställt i en telefonkiosk, så såg ut som sex ölflaskor i en systemkasse. Såg ut som en god bar, tänkte du? Nej, men unga och glada trodde vi att någon hade glömt sin ölkasse. Några glada grabbar som hängde med det här gänget sprang glatt tillbaka till MC-förarna och skrek: vi hittade öl i telefonkiosken. Wow, sa de, och uppmuntrade oss att öppna och dricka. Och så drack vi knuttepiss och så skrattade de åt oss. Var det här ett av stoppen under den här blomsterbussresan du åkte med din farmor, eller vad det var för någonting? Oj, vilken lång callback. Det här var avsnitt 12 kanske av hela. Ja, men jag har inte varit med sen dess. Ni får med glädje gå tillbaka och lyssna. Nej, det var inte alls. Det här var jag betydligt äldre. Du åkte LRFs blomsterbuss. Ja, då åt vi tulpaner. Här drack vi alltså knuttepiss. Det är skillnad. Men hur skulle de två gå ihop, tror du? Ja. Som en sommelier. Och ni får ni gärna testa och berätta om i Vela Skaris Facebook. Som en sån här tripprapport som brukar finnas på Flashback. Ja, folk har tagit knall. Ja. Och jag testar badsalt så här. Ja, exakt. Jag testar att ta tulpan och dricka knuttepiss. Först smakar det blommor i mun, så smakar det piss. Så det här, ungefär kan man summera det. Ska vi testa? Jag hade typ kaffe. Eller ska det vara svarta prickar i ölen? Eller det var typ kaffe? Nej, det ska inte vara svarta prickar i ölen. Det här är vanlig öl. Vi bara skålar där och går från noll. Åh, fan vad gott det var med öl. Det var väldigt, väldigt gott med öl, jag häller upp. Vi kan väl säga där om man tycker att det är dumt att promota alkohol och sådär, så finns det ju alkoholfri öl. Ja, det finns kommunen brukar ju sätta upp gungställningar och sånt man kan ägna sig åt. Ja, sandlådor man kan rafsa runt i om man tycker att sånt är kul. Det finns en fond man kan söka pengar i. Så kan man få sitt kök i ordning ställt
Så att man kommer in med rullstolarna. Ja, kommer till. Ja, ja. Och så här gummitröskel. Fy fan, jag älskar sådana. De är omöjliga att slå tårna i. Men är det så att de sviktar när man går på dem? Du, får jag fråga dig en enda sak? Mm. Alla människor har ju sopat tån i en tröskel någon gång nästan till. Och det gör svinont. Jag spräckt stortåleden. Så fort en människa bryter ryggen och tappar all känsel i fötterna, då sätter man dit trösklar man inte kan slå tårna i. De skulle väl för fan ha skithöga trösklar. De gör ju inte illa sig. Paradox, dox, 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 dox. Vi kan nämna det kort också att den här ensemblen, du och jag plus Fredrik Sander och Sara Young, dyker upp på Lunds humorfestival i Lund. Det är ungefär ska vad vi vara tre dagar där? Nej, men alltså vi kommer vara där fredag och lördag tror jag. Jag har ingen aning om riktigt. Men är det på dagen till på fredag? Då måste man ju ta ledigt. Jag tror att vi ska, att vi står om att vi ska spela in en podd 17.30. Jag vet inte hur det ska gå till. Hur fan ska jag komma dit då? Jag vägrar flyga också. Jag har ju fått sån jävla flyg. På riktigt? Ja, alltså jag vägrar flyga. Okej, ja, men du har inget riktigt jobb ändå. Okej! Det har jag väl visst. Du är ju den som är ledig nu. Du gör ju radio. Ja. Det är inget jobb. Nej, det är sant. Det är ett läte. Alltså vi är fortfarande bara på nollställningsölen. Jo, men jag tänkte så här, om vi ska ge de här ölerna en riktig chans, de här killarna som nu ska vi se vad de här heter och allting. Det är ju några från Torshälla. Så här är jag Eskilstuna, eller? Mm. Det här är från Eskilstuna ölkultur, ett mikrobryggeri i Eskilstuna. Jävligt modernt med mikrobryggerier. Det är det, va? Det håller på att gå om AIDS i popularitet. Alltså i Sverige. Det trodde man aldrig skulle ske. Alltså i Sverige, det är vi ett sånt. När blev öl viktigare än att bli riktigt sjukt för att nedmontera ett immunförsvar och dö? Ja, men alltså båda sakerna går ju att ta till kistan så att säga. Just det, ja. Det är samma funktion. Ja, köksvägen till kistan om vi sätter upp. Fortsätt. Är det Pluras nästa projekt? Pluras sexturistprogram. Han åker runt i Thailand och samlar sjukdomar. Alltså, några lyssnare har sett till att vi har fått 4 flaskor mikrobryggd öl som vi nu ska prova. Då kan man ju se det också att det krävs ju väldigt lite för att få väldigt mycket uppmärksamhet i programmet. 4 flaskor öl räcker för att ta upp nästan ett helt avsnitt. Ja, alltså det, och hela våra existenser alltså påverkar hur vi uttrycker saker. Ja, verkligen. Jag håller med. Det här motsvarar inte prestationen på något sätt, vilket kanske borde få andra företag att visa intresse för podcasten Vela Skarisock. Eller så blir det en nedåtgående spiral, kan det bli också att folk testar hur lite som behövs att vi ska göra ett helt avsnitt. Just det. Kommer ett game om en vecka. Ja. Ja, men det vet man ju. Det räcker att någon säger något. Nysa i fel forum. Så kan det bli en snackis så att säga. Är det så? Hur många fora rör du dig på? Går du ut någonsin och diskuterar så här? Blocket. Jävligt dålig chatten. Chatten på Blocket. Jag chattar via annonser på Blocket. Gör du det? Lägger ut en annons och så svarar de med en annan annons. Det är som i gamla så här filmer från USA när de lägger in i Classifieds eller vad det heter, när de sätter ut en annons när de, du vet, när en efterlyst brottsling ska kommunicera med sitt nätverk, så sätter han ut så här. Ja, nu är spion kan du, alltså en spion, agent. En agent kan göra det, absolut. Mm. Finns ju inte, jag skulle aldrig. Det går kan faktiskt göra det. Ni där hemma kan också sätta testa någon. Det. Vad skriver man? Kan du bara få ett exempel på vad man kan skriva i sådana annons så att folk där hemma vet? För Foppa toffla, kraftigt använd. Vänster saknas. Snegodd, luktar som på banken. Har varit Sverige runt. Har varit på där. Jag har inte bara haft dem på fötterna, om man säger så. Punkt, punkt, punkt. Smiley, glad gubbe. Ja. Okej. Då kan man, det kan betyda vad som helst. Det är 4 öler som ska drickas igenom här nu. Och jag har väldigt låga förväntningar. Det har du. Ja, därför att jag gillar ju den här ölen vi drack först. Den här ljusa, pissiga ölen. Nollölen som vi kallar den. Ja. Det jag såg här, det står faktiskt bäst före datum på korkarna. En har gått ut. Det är vi ju lite besvikna på. Det är den här ljusa lagern. Ska vi börja? Nej, vi tar den sista. Nej, vi börjar med den. Därför att men en lager som har gått ut, det är väl inte farligt? Nej, det är det inte, absolut inte. Och grejen är att härligt. Vi drack ju just en lager. Just det. Så då skiljer det sig inte man så mycket. Man ska gå närmast. Ja. Den här heter alltså Artos moderna lager. Och då kan man tänka sig att, oj, det är också ansiktet av själva Artos på etiketten. Är det? Ja, det får ju vi anta. Ja, men då är det väl ansiktet av Arto. Hans öl är det här. Fick majs. Var det lukten som mitt cornholio så att vi säga. Vi med. Jag har fortfarande svarta prickar i glaset, men det hade jag ju på nollölen. Okej, då luktar vi på Artos moderna lager från Eskilstuna ölkultur. Mm. Luktar öl, va? Ja, luktar lite banan. Känner du det? Kanske har stått i
fönstret. Det är den här som har gått ut. Den har ju faktiskt ligger varmt också på mitt kontor nu. Ljus, eller? Ljus är ju inte bra för öl. Nej, i paketet. Men den ser ju, det är ju för fan ingen lager. Ja, men det är väl någon färsk tjofräs, eller? Det är svårt, yes. Måste jag läsa på den? Mm. Lageröl med kraftig bäska, mycket humlekaraktär. Kryddig och fruktig smak. Ljuslager. Mm. Så långt ifrån en stor stark man kan komma. Oj. Den var jättegod. Tysk Magnum är i den. Den ska vi smaka. Mm. Träffa en kille som lite kallar sig för Tysk Magnum på ett forum en gång. Man fick liksom krypa in naken i sin gränd när man ska träffa honom. 20 euro mellan skänkerna. Okej, okay, skål. Skål. Den här ska jag rekommendera till exempel. Ja. Alltså jag tänker mig någon som har varit hos tandläkaren. Du vet, du har gjort en riktigt stor operation. Har inte du gjort det nyligen förresten? Nej, gå inte in på det nu. Vi tar det här okay först. För jag fråga, jag har ju en sensation i munnen ibland. Om jag inte har... sensation? En penis? Om jag inte har drickat eller ätit på länge. Ja. Och snusat och rökt och haft med. Kanske ja dricker kaffe och så här. Ja. Det är någonting som händer att jag stänger av tungen på något sätt. Och sen ja kan jag ta något. Alltså det kan vara verkligen en pepparkaksbit eller något litet bara. Så är det som att det eller tungen bara alltså det blir kramp i tungen av typ smaklökskramp, känns det som. Nej, det har jag aldrig. Men det verkar inte som att folk upplever det där. Nej. Nej. Det är du och Regina Lund, tror jag. Köpte en ölbong häromdagen. Som min enda souvenir. Jag var ute och reste en vecka. Ja, alltså man ska bong, alltså beer bong. Ja. Alltså men det är en slang och en tratt? En slang och en tratt och en kran, liksom. Aha. Och så testade jag den på flygplatshotellet, förstår du, i Chicago. Och då märkte man så här, fan. I receptionen? Lite överallt var okay den med. Mm. Och då, den, det går ju väldigt fort att dricka den här. Det är det som är grejen, misstänker jag. Det är crazy och det går fort, va? Det är det jag alltid tyckte märkligt med amerikaner. Alltså deras förhållande till öl. Ja. Att de har ju smaklös öl. Mm. Och ändå ska den hällas ner genom en slang. Gärna ja i kontakt med slemhinnan. Jo, men grejen är så här. Ja, man för ner slangen i magen. Och ja, nästan. Nej, men grejen är att du blir inte däst. För du kan dricka så här 25 öl utan att bli så här rapig. För att inte, du inte rör upp luft på något sätt. Jag tror det. Ja, men du vet, om du häller cola i ett glas, då börjar den ju skumma. Mm. Så in i helvete när den kommer i kontakt med olika grejer. Jag tror det är därför. Men den borde ju utlösa ännu mer kolsyra i magen då, om den inte utlöser. Men det blir inte så i alla fall. Hmm. Och sen är ett problem. Då kan jag komma med ett tips till om ni är där hemma och dricker mycket. Om ni sitter nu med en slang och en tratt och så försöker hänga med. Om jag låter inspireras ja av det här avsnittet. Ja, precis. Likt Ernst. Ja. För jag tänkte på det. Tänk att försöka snickra i takt med Ernst. Vad kul det skulle vara att säga. Ja, men strunt i det. Idag finns det inte på hemkanalen. Nej, så nu får ni fan hänga med. Konka ut tvn. Ja. Nej, men då, det man gör om för att det inte ska skumma så mycket. För när man häller i ölen, då skummar det. Mm. I tratten. Då kanske det skummar just bort. Det. Mm. Just det. I alla fall. Man får skummeffekten där. Då kan man hälla på sprit uppe på. För då dödar det bubblorna snabbare. Så då kan jag rekommendera Bud Light och Oso. Är väldigt gott. Vi kan väl ta Torshälla dubbelbock och prata lite om vår relation till Torshälla. Vart, vad... Jag har nog ingen, tror jag. Har du det? Vår gemensamma vän Robert Johansson bor ju där. Bor han där? Mm. Ja, jag har en annan kompis uppe i Sveg som bor kvar där. Som skrev något jäkligt surt och bittert på Facebook om att någon hade snott en gräsklippa och lite sånt där av honom, du vet. Ja, men liksom man börjar komma upp i ålder, man har ett hus och man har en trädgård kanske och massa prylar. Mm. Och sen så råkar man ut för det man utsatte alla andra för när man var liten. Yes. Att någon har pissat in med rabatt eller du vet, snott en gräsklippa eller river ner julglasbrysningen och så blir man skitsur. Ja. Det är ju the circle of life. Ja, just det. Okej, Torshälla dubbelbock. Ja, jag kan bara säga kort om den att det ska vara rödsvart mjukt maltilager på hela 7%, håll i hatt jävlarna. Ja. Så nu smakar vi den här. Tjingeling. Julmumma. Mycket sötma. Jädra fruktig. Mm. Stark, det är som att, är lite plommon, det är som att ramla ner genom en så här, en tants... Ja, jag tänkte också på en tant. En jordkällare. Ja, alltså, jag tänkte mer att man så här, en tant som äter, som rapar Katarinplommon på en lite grann. Så tänkte jag. Ja, för jag kände, för den var så kall, att det var lite så här, man klättrar upp på en kulle. Ja. Det är vinter, man klättrar upp på en kulle, skåkpulka, och man ramlar rakt ner, för den här kullen är en jordkällare. Ja, ja. Så genom den här snön som rasar ner över, så känner man doften av så här syltad lök, och det är liksom raseburkar, det är så här inlagda päron, och så här cherry. Flasket, de det är en jävla lyxjordkällare. Alltså i Sveg där jag kommer ifrån. Då var lyxen och potatis. Ja, det var potatis och spindlar. Det hade man i jordkällaren. Sån långbeningen. Och när det var slut på potatisen, då åt man spindel. Det här är en fin drickaröl. Mm.
Och den är som sagt 7%, så ett glas tror jag att jag är jättenöjd med. Men den är god. Plommon, känner du nu mer? Det är lite fat, alltså lite nästan whiskyfats, eller? Ja. Ek. Ja, men det är det ju. Det är ju... Det är ju... Choklad står det, men det känner inte riktigt. Jo, det tycker jag. Mm. Det skulle nog vara god ihop med choklad. Mm. Eller med en hamburgare. Ja, eller en handväska. Ja, verkligen. Jag vet inte vår liksom... riktning. Nivå av kunskap för att bedöma det här. Men det är väl lite som OS. Alltså, de som kommenterar allt där kan ju inte så jävla mycket. Det märker man. De kanske hamnar på en sport som de inte egentligen... Alltså det fanns ingen som kunde kommentera basketen. Vet du vad det här är som? Vet du vad det här är exakt som? Berätta nu vad det här är exakt som. Det att du och jag sitter här och provar fin öl från mikrobryggerier. Mm. Det är precis på alla sätt som PSL i SVT. Med Per Sinning Larsens musikmagasin. Alltså. Just det. Mm. Som jag kollade på lite grann idag på SVT Play. Mm. Så skulle det handla om Slagsmålsklubben. Mm. Så åkte han hem till Slagsmålsklubben. Och ett elektroprojekt? Ja. Eller? Mm. Per Sinning Larsen... kan jättemycket om musik, tror jag. Det kan han ju. Ja. Men han kan ju ingenting om att intervjua folk överhuvudtaget. Nej, det kan han inte. Nej. Han kan inget att anknyta Sunburst. Till folk. Nej, vad heter det? Summerburst. Ja, jag såg också det. Ja. Han kan inget om att intervjua folk. Nej. Och sen så används han ju av SVT, jag vet inte. Jag tror han har tjatats in så in i helvete. Men det var väl ett hopp från ZTV som... Ja, men såklart. Ja, toppjournalist. Så precis som anledningen till att vi sitter här och dricker öl, det är för att vi tycker om öl. Just det. Det är inte för att vi kan så jävla mycket om öl. Exakt. Men han har ju fått positiv kritik för att han har sån historisk... Han, det var någon som skrev, tror jag, någonstans i någon krönika eller något, att Per Sinning Larsen har förmågan att ge liksom Summerburst historisk bakgrund. Typ att koppla det till rockhistorien på något sätt. Ja, men det var idiotiskt. Alltså hade det varit en rock... hade det varit dokumentären från Woodstock till exempel. Ja. Då vill du intervjua folk. Ska jag ta det från Woodstock då? Mm. Tänk så att ska vi säga något nu? Ja, förklara du. Nej, vi kan väl bara kort nämna det att minneskapaciteten i bandspelaren som står som ett jävla hånfullt djur framför oss dog mitt i din utläggning om PSL och ifall det skulle röra sig om en dokumentär om Woodstock-festivalen. Ja, men tänk så här. Om man ska göra ett historiskt... anknyta historiskt som Per Sinning försökte göra där på Summerburst. Mm, mm. Det var idiotiskt, menar jag. Därför att om du tittar på dokumentären från Woodstock... Mm. Då vill du se folk bli intervjuade, gäster på Woodstock, som berättar hur de kom dit, vad de gjorde, vad de tycker är härligt med det här. Och det ska ju vara i nuet. Man åker dit och gör ett reportage i nuet. Ja, inte historiskt. Nej, och sen om 30 år, då kan de plocka fram det materialet och få en rik källa. Då ska du inte stå någon och runka med sin egen kunskap om hur någonting. Då man blir helt förbannad på i Woodstock-dokumentären om det var så här. Ja, oh, men du vet, jag intervjuade Led Belly tisdags. Han sa så här. Det påminner mig lite om när man börjar blåsa näverlur en gång. Ja, precis. Ja, jag träffade honom nere på Maui som stod med en snäcka där. Jävligt häftigt faktiskt. För att det påminner lite om John Baez när hon fiser i en mikrofon. Liksom, förstår du vad jag menar? Ja, att han vill ju inte fånga nuet. Nej. Han vill ju blomma ut själv. Det har du rätt i. Och man får den känslan lite av Per Sinning Larsen. Ja, men när han intervjuar Slagsmålsklubben. Ja. Varför var han där? Jo, för att lite mer programtid och för att bli ihopkopplad med Slagsmålsklubben. Mm. Jag fattar alltså, inte. Han är väl genuint intresserad. Jag ska inte ta ifrån han heder och ära på något sätt. Nej, jag är genuint intresserad av öl också. Ja, men precis, så din liknelse börjar ju med det. Så jag tycker vi fortsätter med Anders dubbel IPA som står näst på tur här. Det är den vi ska ta. Ja. Eller vill du med snus eller jag med tändare? Vi har ju olika nikotindon med oss som är öppningsfredskap. Det är det man ska ha. Jag sa det innan vi drog igång här att det är svårt kanske att bedöma öl för mig utan att ha en cigarett. Vi nålställer ju munnarna med ljus vanlig pissöl så att säga. Och sen så behöver jag nästan rök i munnen också för att kunna avgöra den fulla effekten av smaken så att säga. Men ta sig inte det bort då av rök? Jo, lite. Men det här... Nu är det Anders dubbel IPA. Vad är IPA för någonting? Det är alltså en India Pale Ale, vilket nu ska jag göra en Per Sinning Larsen här. Gör en Per Sinning Larsen nu. Nej, jag ska inte försöka in med det. Jo, vad jag har förstått så var det väl engelsmännen de kolonialiserade Indien. Indien. Ja. Så åkte de, skulle de föra öl till sina. Fy fan, vad god den här var. Mm. India Pale, den här luktar ju, ska jag bara stå emellan med. Luktar, luktar väldigt lik en annan India Pale Ale som heter Twisted
Thistle som finns på Systembolaget. Fyra solar! Förlåt som jag sitter och tipsar nu. Twisted Thistle, det är väl lite som Scissor Sisters, att det är en sexställning. Eller för... Twisted Sisters. Ja. Är Twisted Sisters också en sexuell ställning? Nej, det är väl bara ett band. Eller? Jag vet inte. Eller så är det olydiga systrar. Alltså, de är... Det är väl sister med R? Är det sisters? Pluralis eller inte. Men hur skulle sexualställningen Anders twisted... dubbel IPA se ut? Anders dubbel IPA, ja. Ja, men för bara det resonemanget där. Jag tror att det var så att man skulle föra öl till sina soldater där i kolonierna, ja. Britterna, så insåg man att det här, vi måste låta den jäsa på vägen. Ja. Så att man förgäster den och sen jäster den liksom på vägen dit, så att de fick två gästningar. Vet du vad som är problemet med den här nya ölboomen som jag inte har nått emot, för jag misstänker att den kommer höja kvaliteten på öl? Ja, det är alla konnässörer på något sätt. Ja, men problemet är att du kan komma till en det kan komma hem någon till dig, eller du kan vara i en jaktstuga eller på fjället eller någonting. Och så vill man så här: titta vad jag har tagit med mig då, bäste far. Just det. Kall öl. Ingen jävla Rignes då, nej, som det är till bäste far. Ja, och så är de då så här: aha, Pripps blå. Ja, just det. Du har ingen Flying Dog eller vad fan de heter. Man bara, nej, hörru du, förlåt. Jag gillar ju mer. Man bara, men håll käften. Du vet, ja, att det liksom har förfinats. Ja, lite whiskyfällan där. Ja, så. Men det är det som grejen. Om du, det är som med maten i Sverige liksom. Mm. Förr i tiden, då liksom bara, oh, vilken härlig ångad rova du har där. Den äter jag gärna till middag. Alltså. Har du någonsin sagt så? Nej, men förr sa de okay, det. För då alltså. Åt man rover. Ja, just och idag nöjer man sig liksom. Var den varm så var det. Det var det finaste liksom. Om något var varm och inte slog tillbaks, så åt man det gärna. Ryker inte om rovan där. Jag tror att, nu blir det fin bita. Först till rovs. Ja. Sen börjar man liksom fula med maten. Ja. Och med uppläggningar och smaker. Ja, man börjar krydda och importera salt och sånt skit. Gick en massa skepp. Ja, exakt. Och sen dess har liksom förstörts lite grann. Jo. Så att det som jag tycker är viktigt med folk som gillar fin whisky och fin öl, ja, det är att man liksom underhåller sitt barnasinne kring samma drycker. Att man blir ruskigt full ibland på Pripps blå. Ja, så att man liksom underhåller det här lätt, så att man är beredd för varje situation, så man inte blir sån här petidiot som om du är ute och ska äta med någon. Ja, men precis, det har ju hänt med mat. Att när det har förfinat så går det trender i det där, och liksom det handlar om att bli konnässör vad det gäller mat. Och liksom, jag är finsmakare och jag vet mycket om mat och så här. Ta lite mer av den här IPA:n, ja. Precis som whisky sparade lite till mig då. Ja, den var väldigt god. Den var bäst hittills den här. Och sen så går det ju då trenden tillbaka, som nu ska man inte äta så mycket alls, som man ska gå tillbaka till liksom, det ska vara durumvete direkt, alltså lite samma sak där. Så gå tillbaks ibland till en, kanske till och med byxjummen Pripsblå, som du har liksom haft i ett par baggy jeans en hel dag. Ja. Det är liksom när man använder mat för att bara få kroppen att överleva. Använd ibland alkohol bara för fyllans skull också. Men det där blir alltså förbannat. Vilken jävla uppmaning. Ja, men det tycker jag, absolut. Och det där går igen. Jag läste en hemsida om... Ett forum var inne på. Om Sveg. För några år sedan så byggde de ett badhus i Sveg. Med jättebra satsning eftersom det är vinter 99% av året. Mm. De har kunnat bada inomhus. Ett utebad? Ja, det var inomhusbad. Och förut fanns ett utebad. Okej. Ja, nu har det alltså då gått... Ja, det har ju alltid gått längre tid än man tror. Men jag skulle säga att det har gått 3-4 år sedan de byggde det här badhuset. Det har säkert gått 10 år. Nej, men det är nog max 5 år sedan. Det har stått då dyker det upp så här: gud vad jag saknar gamla bassängen. Ja, det var verkligen en mötesplats det här i Dalen. Man är så här, men är du helt sinnessjuk i huvudet? Nu har vi ju lagt massa pengar på det här. Nu får du hålla käft. Alltså det där gäller i det stora och i det lilla. Mm. Det är som att man säger så här: ska vi gå och lyssna på den här konserten nu när vi är på Roskilde, eller ska vi sitta kvar vid tältet och dricka öl? Mm. Så säger man så här: men vad fan, vi går och kollar på konserten då. Mm. Så går man iväg, så tar det typ så här, så blir det lite kö vid entrén till själva festivalområdet, alltså där konserterna och sådär. Så är det alltid någon jävel som säger: vi skulle ha suttit kvar där, vi kunde ha suttit med en kall öl nu. Jo, absolut, det vet jag med, idiot. Mm. Mm. Men nu det innebär att gå vidare, att man inte är kvar. Så att säga. Man ska ifrågasätta saker, men man ska fan inte gnälla. Nej, det där är ju, jag upplever, jag är en väldigt gnällig person. Ja, det är du. Ja. Så att där jag vill ändå slå ett slag för gnällandet. Ibland så är gnällande, det är ju bara ett sätt att umgås liksom. Det är, det är ju bara ett sätt att ge uttryck för att man har upplevt något gemensamt. Gnällande kan ju ofta vara så här:
fy fan vilken jävla jobbig flygplats det där var. Alltså att man bara hittar varann, ja. Man hittar gemenskapen i man har varit med om något jobbigt tillsammans. Men jag tror också att gnällandet är... Men jag håller med dig om att det här med särskilt i samhällsfrågeutvecklingssammanhang, ja. Så fort någon har lagt asfalt så var det bättre, ja. Med grusvägar. Ja. Ja. Så där är det ju hela tiden, men det är för att folk är utvecklingsstörda. Det leder ju ingenstans, du får ju hitta något nytt sätt att använda en asfaltvägen då, typ. Mm. Ja, men då kanske jag ska börja åka inte longboard, Jörgen, men skateboard. Eller? Jag tror just någon som gnäller över asfaltvägen så här, ja, då kanske jag ska börja åka skateboard då. Det har man ju liksom, ja, den tror jag inte på riktigt händer, men nej. All utveckling sker ju. Det är som det här med slussen också. Ska vi kasta oss ner med axlarna för ett getingbo här? Ja. Den här jävla slussen, skiten som har pågått i, ja. Stockholm i flera år liksom. Ja. Det är samma grej ju. Ja. Alltså att jag gillar inte någon av parterna. Nej. Men där har man ju inte tagit ett beslut än. Nej. Det är bara vänta, för det ramlar ner betong där. Det är bara vänta tills någon får en Ulf Adelsson cykla förbi på sin liggcykel och få ett betongblock i huvudet. Vilken jävla bild. Ja, exakt. Naken finns. Så mycket stark motvind. Han bara, är ett förklädd av skinn? Nej, här, förlåt. Ja, men i alla fall. Då, när han har krossats, då kommer det hända något. Mm, du menar att det krävs att Ulf Adelsson... Nej, eller att Carl Philip kommer ut från Kolingsborg efter en härlig festnatt. Och till och handlöst liksom. Han blir spöad. Han har en slagsmål utanför. Ja, och blir knuffad. Ramlar i gatan som bara ger vika och han rasar rakt ner i busshållplatserna. Ja, eller, exakt, ja. Exakt. Ja, det är kul att du lyckas verkligen plocka upp nyhetsevents från och väva in i din historia. Nu kanske ni sitter där hemma och googlar Ulf Adelsson liggcykel, men en sån nyhet har inte varit i media. En sån bild har inte florerat. Nej, exakt. Nej, utan det här med men gör gärna ett sånt foto... montage. Ja. Okay. Vi vill passa på tal om fotomontage och tacka för alla logotyper som har, det är ju framförallt Jakob Clemens Svensson som har stått för dem, för de här två olika komikergängen som jag och Fredrik försökte lansera förra avsnittet. Ja. Nej, men jag kollar på SVT Play så har de ett webbexklusivt, stod det. Jag vet inte om det är sant, men det var de här som gjorde två från Varanteatern, tror jag. Ja, som gör de här holländska konststudenterna. Fan, jag tyckte det var kul. Det var fantastiskt kul. Minns jag tyvärr inte vad de två heter. Nej, Dieter van der Haas eller någonting. Ja, karaktärerna. Johannes Hoik eller vad det heter. De är ute liksom i Malmö och så här vill... Och gör installationer. Ja, det tar väldigt lång tid. Alla ser något här. Det är verkligen som... Har du varit med vid någon så här... När någon, du vet, så här, fått vara med och dokumentera när någon ska göra en utställning eller någonting. Nej. Jag ägnar en sommar. Jag har gjort en dokumentärfilm som har sänds på SVT. Det vet jag, känner du till. Nej. Matto Laurito. Om den finska matt-tvättningskulturen. Jag går ju naturligtvis och lånar på Kulturama och så här. Eller SVTs öppna arkiv kanske, vad vet jag. Finska matt-tvättningskultur. Ja, fotograf Jörgen Ötgård, visst. Men jag har ju också dokumenterat konstprojekt på Gotland, ägnat den här sommaren åt åker. I Lojstahallen. Och just, ja faktiskt bland annat i Lojstahallen, men också i Hamra då ute. Var det där det kom ifrån? Vilket? Modin, Rutka Modin. Nej, det var ju hela kulturstämningen på Radio Gotland. Eller framförallt en kulturreporter som jag delade rum med. Men hon är ju en fantastisk... Hon gillar dessutom Rutger Modin väldigt mycket. Så ja, hon är död idag. Nej, det är hon verkligen. Det var ett hugskott. Testa om det kan bli ledsamt någon gång i fallet. Jag vet inte fan var rampen började. Och men jo, då ska man dokumentera konst. Ja. Och det här liksom hur en sån här konstnär som de här två i sketchen, sketchserien, intar ett... öppet eller slutet rum, alltså, och behandla rummet med en slags jävligt töntig respekt, som är kul att se just i dokumenterad form, kanske mer än på riktigt. Jättekul tips, gå in på, ligger det där nu eller? SVT Play, ja. Men det är väldigt kul. Är du konstnär? Ja, jag är konstnär, jag har gjort installationer. Mm. Det roliga med installationer är ju, det är ju ingenting. Det är ju bara att gå ut och vara störd i huvudet. Antingen vill du sätta ljuset på någonting speciellt eller så vill du bara uppröra eller någonting i den stilen. Det är ju svinkul. Men just det, till skillnad mot performance där man då gör någonting. Men ingen aning. En installation är väl bara typ att jag satt ett piano på Sergels torg. Men vadå? Orgelkärringen på Sergels torg, hon var väl en installation? Nej, hon var en institution. Ja, det var. Just det. Fristadens stolta Imperial Stout. Just det. Den mörkaste i samlingen ser det ut att vara, men det är kanske flasken som... Är det 9% i så fall?
Ja, jajamän, det var det. Vilken... Är det alltså volymprocenten 9? Ja, jag vet. Det här, jag känner mig redan lite... Jag har ju gått direkt från en dag med lilla Alfadje. Stresset som fan. Det där låter inget bra. Nej, men jag öppnar med dosan. Ja, men öppna inte med din AK4. Rakt riktad mot. Fy fan, den luktar kurven här. Men jag har inte... Vänta. Nu riktar jag mig direkt till Eskilstuna ölkultur och berättade att vi sköljer inte ur glasen eller byter glasen mellan, utan vi testar ölen som man skulle gjort hemma vid. Ja, fältmässiga förhållanden. Ja, exakt. Men kommer du ihåg, förut när vi jobbade på Deluxe, då brukade vi nu och då sammanstråla på en bar på Östermalm som heter Mike Getzys bar. Ja, den kan man ju out hur mycket som helst eftersom den är nedlagd. Den är nedlagd. Ja, den var väldigt en så konstig bar, härlig. Det var ju liksom vår lilla bakficka kan man säga, ett extra vardagsrum. Där kunde man dricka på krita och hela den biten. Ja, men vi fick aldrig rabatt. Nej. Aldrig under dessa år. Och om man frågade Mike någonsin så här, hör du, har du någon god öl att rekommendera? Mm. Då liksom var det som att han, när man själv letar resor på nätet i så här sökmotorer, Skyscan, ställde in den på dyrast först. Ja, just det. Och en gång lurade han på med en korvöl. Just det. Som smakar bara medvurst. Jättegod. Ja. Och sen efteråt fick man reda på att den kostade 90 kronor per 33 centiliter eller någonting i den stilen. Och det var på den tiden man inte hade några pengar. Ja. Så det var så här, hopp, då var den kvällen slut. Just det, man hade kanske Erik, en hundring. Du är skyldig 632 kronor. Just det, för man betalar ju liksom efteråt från ett anteckningsblock där man skrev upp vad man hade beställt. Och ibland så var det kanske någon bortglömd och ibland var det någon extra. Ja, exakt. Kan det bli tjafs? Det var en härlig tid. Åh, djävulen! Det här är ju, den är ju lika mörk som en Guinness, men inte tjock i skummet. Så. Nu häller jag upp ölen här och det ser verkligen ut som man tömmer oljetråget på en Datsun. Fast lite med lättflytande eller? Men det är inte mycket skumkronor på den här, utan... Jag hällde så försiktigt. Åh, det här är ju melass. Ja, det här är melass i doften. Sött. Och ett gräs. Vad fan gör man melass av? Sött som en grek, brukar man säga. Det är ju en silage. Jag är tillbaks i jordbrukarträsket här. Mm. Fan, vad god den var. Åh, jädra vad god den var. Det är ju inte, det är ju inte sommar när man dricker den här. Det är väl en slags snöfall på etiketten. Och det får man ju säga passar väl gott. Det är en julöls karaktär. Vet du, jag tycker att den här ölen passar bra om man kör lok. Mm. Eller smider något. Ja, det är ju mycket kära. Det är det här är som, i somras så var jag förbi det stolta och ärorika lokomotiv- eller tågmuseet i Dalhem på Gotland. Mm. Där man... just kan tuffa med såna här gamla ånglok 100 meter in i skogen och hoppa av en ek. Och där gör man vad man vill med varann. Där gör man vad man vill. Det är ingen insyn. Och sen är det tillbaks igen. I såna här gamla... med blicken i golvet. Hälften sitter och ler, hälften av blicken i golvet. Alla plockar upp sina så här kameramobiler ur påsen som var tvungen att lämna dem innan de gick av. Precis. Mm. Hälften av tungan avskurar. Och personalen där lever ju på den här drycken, tror jag. Pilsnermalt, vilket härligt ord. Mm. Var köper man den idag? Förr kunde man gå ner i Pilsnermaltsbutiken. Ja, men exakt. I dagens galleriasamhälle så är det svårt att hitta riktigt mörk pilsner. Det är väl på Wayne's Coffee. Så får den i sån här lös viktspåse. Ja, jag tror det. Det kan det vara. Har det här spåret ur ännu eller? För nu har vi faktiskt provat igenom allihop. Fan, nu har jag stängt av min mobil. Det hade... Idiotiskt. Det är ju kanske för att jag sa det. Kan vi pausa lite bara? Okej. Okay. Mm. Vad fan ska jag säga? Du ska förklara andra ölpaketet. Just det. Vi har ju nu, Erik, testat oss igenom de här fyra sorterna från Eskilstuna ölkultur som verkligen har nämnts i podden så här långt. I massor. Ja, verkligen. Jag tycker ju, precis som du var inne på, att det här är för lite i motsvarande mängd. Jag börjar bli stursk nu när jag dricker fyra såna här starka öl. Eller halv eller du kommer ingen vart heller riktigt. Nej, jag står och stampar. Vi borde fan ha mer. Vilken vill vi ha mer av? Jag skulle ju gärna, jag tycker att IPA'n var god. Och jag tycker att dubbelbocken var väldigt god också. Båda de två var fantastiska. Mm. Kära
mikrobryggare där ute. Ja. Skicka iväg en låda av de här två. De var bäst. De får, vad ger vi betyg? 1-5? Ja, de får full pott. Det är full på full dem. Pott rakt över. Ja. Alltså vid tillfälle, så att säga. Ja. Alla ölen här har ju tillfälle. Ja, det har de verkligen. Du kan inte säga att så här, jag vet, ett konferensbord, en jobbsituation passar allihopa. Mm. Utan, liksom, som sagt, firar man jul i bilen utanför, är man flicka med svavelstickorna, passar den ölen. Ja. Är man Ingvar Kamprad på seglarläger utanför Orust, ja. ensam. Gått vilse i Vadus. Ja, exakt. Slår sig ner på en knallen någonstans. Ja, Vadus är coolt. Ja, Liechtenstein. Det är väl där han har gömt sina pengar. Är det så? Eller var väl så? Eller? No, det var väl Liechtenstein. Ja, förlåt. Långa kopplingar. Ja. Det är huvudstaden i Liechtenstein. Ja. Fan, det är stark öl allihop. Det varnar vi för. Allihop. Och grejen är också att det finns ingen sån här överkryssad gravid mamma på etiketten. Så tänk på det, ni som är gravida mammor och inte vill bli skitpackade med ungar i magen och få en Jordan-unge som stirrar åt flera håll samtidigt i rummet när du kommer in. Så kan ni tänka så på att undvik det här då. Just Imperial Stout. Annars de andra kan man dricka. De 7% klart. De som är under 9% går in. Fint, fint. Jag ska nämna det också att Eskilstuna ölkultur är inte de enda som har skicköl, eller det är de ena som har skicköl till oss, är det. Men vi har fått ett ölpaket av två killar som var här. Aha. Det har vi ju lagt upp i Vela Skaris Facebook. Vart är de då? Jag visste att det fanns ett paket, vart är den? Det var ett paket där inne som var fullt med silvertejp. De var här, vi tog bilder, de lämnade över. Och de sa till mig i förbifarten att det finns ett litet krav med i paketet så här. Aha. Och så kom alla de här. Ja, det var mycket för mig då. Och vid ett tillfälle, det är jag som klippar podden. Ja. Alltså jag kände lite så här, jag satt vid mitt skrivbord och ni andra har gått och liksom har haft kul. Och jag satt där liksom med några tomma ölflaskor och luktade så här öl. Och man vill ha mer öl? Vill ha mer. Har du druckit mer ölpaketet? Ja, men då öppnade paketet så som jag såg det. Ja. Oj, här låg ju öl. Plocka upp och säga att det är såna Arboga jättestarka 7,7. Eller vad. Det är ju inget starkt. Ja, men det är ganska starkt. Ja. Starkare än en vanlig starkare. Jag tog det som en löneförmån. Ja. Sen dagen efter säger jag att sticka upp en lapp mellan ölburkarna längst ner. Då inser jag att jag öppnar paketet i botten. Aha. Jag skulle öppna från andra hållet. Då hade jag läst det här. Vad står det på lappen då? Guten Tag, Vela Skaris. Bifogat är materialet för denna geniala, för den geniala leken Gorillamärket. Dock finns inte gorillaöl att tillgå längre. 7,6%. Så en ersättare fick inköpas. 12 öl ska då... 12 halvliter stark öl av den här magnituden 7,6 ska inmundigas under en period av 12 timmar, alltså en öl i timmen. Ja. Och den här leken uppmanar de oss då att välja två då. Det är bara du och jag som dricker öl. Det hade blivit du och jag. Jag har förstört förutsättningarna för att leka Gorillamärket. Jag tycker att på riktigt att den här leken jag inget ont om dig nu, Jörgen, att du drack. Jag förstår varför du gjorde det. Ska vi passa på att tacka för presenten, och även om vi inte kan uppfylla kravet. Ja, det måste ha varit gott för dig. Ja, jo, men, men det här är ju mot lyssnarna, Jörgen. Du har ju inte gått ut och sagt så här: kom med öl, jag behöver lön för att jag klipper podden. Du har ju sagt så här. Jo, men det kan jag säga nu då. Nej, för, nej, vet du vad jag... Men nu kommer du hindra alla. Jag har varit solidarisk. Jag har sagt att jag vill gärna att ni ger oss presenter, för vi gör det här helt utan ersättning. Ja. Jag gör lite mer än ni andra helt utan ersättning. Ja. Så är det ju. Nu blir jag... Nu har jag druckit. Ja, nu har pappa druckit. Nu är det inte. Nu är det inte. Nej! Nu är det inte kul längre. Okej, men med de orden kan du säga att de runda av dagens Vela Skaris. Stort tack till Eskilstuna Ölkultur. Kom igen nu alla andra mikrobryggare där ute. Ja, verkligen. Och kom till Lund där på Humorfestivalen. Då kommer vi vara där och... Var nykter såklart. Ja, mors. Hej, hej!